Det här är Heden i Helsingborg, dagarna före den allsvenska premiären. Det gäller att visa att man vill spela och att man är redo. Mattias Lindström har varit skadad en längre tid men är tillbaka. Och frågar du honom så spelar han gärna mot Norrköping på måndag. Jag kan gå 100%, men jag kan behöva en vecka till mig för att komma upp i tempo, så att säga. Men du hade inte haft några problem att spela premiären? Nej, det har jag aldrig haft. nej, absolut inte. En fulltränad Lindström kontra Nordmark hade ju då varit ett problem för oss. Men Mattias är ju heller inte i en fas i sin uppbyggnad där han har fått spelat matcher och tränat ordentligt. Utan då är det nog kanske mer en liten chansning om vi skulle välja Lindström där. Nordmark var ju bäst på plan sist i mina ögon också, så att jag får väl helt enkelt vara ännu bättre om jag ska spela. Sen är det ju ofta beror på motstånd och skada och avstånd, så det kommer ju rulla i laget hela säsongen. Så att det gäller bara när man väl spelar och gör så bra som möjligt. Och det är lite olika spelartyper också som man kan använda för? Jo, precis. Han är väl lite mer söker sig in i banan med boll lite mer än vad jag vill göra. Vill inte du det? Jo, jag vill inte, men jag måste förträna. Det är faktiskt rätt sannolikt att det blir exakt samma lag i premiären på måndag som i Supercupen senast. Konkurrensen är stenhård, kanske allra mest i backlinjen, hela vägen från vänster till höger. Och tar vi mittbackarna lär U21-landslagsmannen Josef Baffo stå åt sidan. Och snart är den fjärde mittbacken Erlend Handstveit redo för start. Conny Karlsson jämför Handstveit med Sadiko. Båda två är såna här pudelkloka spelare, är inte de snabbaste mittbackarna som finns i Europa, men löser det mesta på att de är kloka, har bra spelförståelse och bra speluppfattning. Alltså Norrköping, det är inget dåligt lag. Inget bra lag heller, men inget dåligt lag. Så att det blir en tuff match. Jag tror vi vinner, men det blir tufft.